Då ska vi se här. Här har vi ett paket från nettotobak.com. Så ni kan se det väl förpackat. En liten snygg logga här dolt under paketet. Ska vi se vad som händer när vi öppnar detta då. Väldigt bra packat här får jag säga. Här kan man se snygga logotypen. Nettotobak.com. Din tobaksbutik online. Så öppnar man upp här. Så. Ligger här. Snyggt vikt. En följesedel. Max Blue White 10-pack, en stock. Och här har vi den. Välförpackad. Supersnyggt. Sitter bra. Väl förslutna. Sådär ja. Underbart. Jag säger det. Nettotobak. Vinnarna i tobakskriget. Tack för mig för den gången. Hej.